Hallå allihopa, idag är det flottbygge på G. Vi har Kai, ritexperten. Fan vad tyst det blev. Ja, det har inte den som blir. Härligt att alla har gått bekväm av. Idag ska vi bygga en flotte. Så vi ska åka och köpa lite material. Vi ska använda våra tunnor, de som alla pratar om på vloggen. Vad blåa tunnor är till för. Nu ska vi bygga. Ja. Vi har ju det givetvis till avfall till bolaget, men nu ska vi bygga en flotte. Så vi håller på att räkna på materialet och sen så ska vi dra iväg, tänkte vi, och köpa lite material och sen bygger vi stenhårt. Ja. Så vi är klara någonstans runt medda, va? Ja, eller hur? Så sent. Vi ska ha 170. 170 ska vi ha. Men det, vad är det där? Nu är vi på Byggmax och ska handla lite grann, tänkte vi. Är det 170? Ja. Men vad är det för längder? Vi behövde ha 4 meter. Fyra och tio, fyra och tjugo. Ja, men det är sådana då. Men vänta då, ska vi se här. För då är det ju... Jag kan bara köpa en meter till. Jajamän. Ja. Jag är så jävla roligt att backa. Ja, men det är inga problem. Vi löser det. Då ska vi se här. Ska vi ge rummet för folket? Så. Det blir perfekt. Kommer vi ju fram lite också. Precis. Då ska vi se här, Carl. Då var du... Det är ju egentligen bara där som blir 4 meter. Ja, 2-4 meter plus den i mitten. 2-4 meter. 3-4 meter. 3. Den med. Ja, den vill jag ju precis skarva på den. Jaha, du vill ha den hel rätt över? Ja, den vill jag ha hel istället. Okej. Okay. Nej, men det var fan vad gött. Ja. Det gick ju smidigt ändå, måste jag säga. Har du pratat med Anna? Nej. Ringer du henne så vi ser om vi ska äta i stan eller om vi ska äta när vi kommer hem. Jag gör det. Yep. Nu åker vi mot Mediamarkt för jag ska köpa en hårddisk. Och sen åker vi hem. Ja, nu har vi kommit hem. Vi har käkat. Och nu ska vi börja och flytta undan lite grejer. Jag har ju löspressen som jag ska på hjulna på. Det går snabbt att göra det och så bara flytta undan den. Här har vi virket, kanon, och här ska vi nu stå och greja. Vi ska ju egentligen på med hjulerna och så flytta undan den lite grann så vi har lite bättre arbetsområde. En bänk som jag fick tag på reningsverket i Brås, perfekt när man ska greja dona. Jag tänkte jag skulle ta bort verkstadsbänken in i verkstaden och så ersätta med den här. Så det kommer skall. Okej. Fungerar den? Ja, det vet jag inte än, men jag hoppas det. Ja. Jag såg någon video när du gjorde någonting med den. Du drog... Vi hämtade den. Ja, var det jag. Peter var med. Vi ser här, jag har den ljusa. Du lajvar lite i varje helgen, va? Jag kikar sista 10 minuterna. Alltså, gjorde du det? Ja, vad roligt. Det var måste ha varit en lång, eller? 2 timmar. Ja. Plus en medlemslive. På 1 timma. Det var... Nu kan du gå och skälla lite. Nej, vänta, du får inte.
Aj, aj. Stänger vi den? Jag får ta bort det. Mm. Jo. För, vad heter det? Däcken, alltså jag tar bort hjulen för däcken har varit slut. Mm. Betty, nu får du hålla för öronen. Nu kommer det låta. Fan, vi går ut. Nu ska vi ta och få ner den här. Tja! Tja! Nej. Nu vill vi se här, vad har dosen? Jag är Oliver. Ja, vad roligt. Karl heter jag, hej! Nu har vi börjat lägga upp, vi väntar faktiskt på Kai, men Anna och Jessica är nere i Vaskorn och kollar på den flotten som ligger där nere. De tävlar om vem som har rätt med måtten. Vad var det ni sa? Anna 2,5 × 3,5, Freddan 3,5 × 4,5 och jag 3,5 × 4,20. Den är ju... Och den här är ju 4 × 3, pratar vi om, va? Någonstans. Är de här 4,20? Den här är 4,20 väldigt bra. Ja. Ja. Och jag tror det är så här långt. Det tror jag med. För man kommer dit. Stor det är grejat. Ja, det ska bli intressant. Är det bara för att se skillnaden? 380 kanske. Det blir stort. Det blir väldigt. Ja, det blir det. Bara men man tänk får tunnelna plats om vi sänker bredden. Ja, det gör jag. Ja, för ja, det var lite mellan de här. Ja, men de är ju bara en... Ja, nu tillbaks! Jag har väntat det. Okej. Nej. Vänta nu. Min tumme. Okej. Nu. Det här ska bli intressant. Nej, den var inte den större, va? Jag sa ju det, va? Men ni trodde ju att den var 3,5 bred och jag 2,5. Den var 3, så där hade vi mitt emellan. Ja. Men jag trodde ju att den var 3 lång. Du 4,20, du 4,50. Den var 5. Ja, det är det jag säger. Freddan vann. Det är det jag säger. Är det inte, ja, är det inte flasköl så är det, ja, längder. Då är precis. Ja, precis. Jag för jag så är långt. Ja, jag tror det. Ja, du vet ju inte. Tre, vi måste ha som... Ja, men tre är ju samma som vi har då. Mm, men vi måste ju minska ner lite med. Ja, vi måste ju få ut den här. Men det går inte. Sa inte hon ett flak öl? Ni var inte med på det. Jag tyckte jag hörde det här. Fick du med detta på video?
Ja, hur känns det Freddan? Mår du? Det går bra. Det här känns ju riktigt bra. Det är grymt stabilt. Det här kommer ju, om inte annat, kommer det här bli riktigt jävla tungt med. Ja, det blir det. Det blir det, ja. Ja. Hoppas. Alltså... Ja, vinschen är inga problem. Nej. Den klarar nog en mellan 500 och 700. Ja, då så. Så det här är lugnt. Ja. Jag tror att vi kommer att hamna på kanske... 200-300. Ja, mellan 200-300. Skulle jag tro. Nu väntar vi på Noah och Melvin. De är iväg och köper pizza. Så ska vi käka tillsammans. Och sen ska vi gå ut och så ska vi fortsätta. Det här är ju riktigt roligt. Ha? Vilken bli... jävla hemesterflotte vi gör. Ja, det kommer bli jätte... ja. Jättebra. Sjukt trevligt att åka på. Ja, det kommer bli bra. Så tanken är nu då. Att vi ska göra ett räcke runt alltihopa. Om vi säger att detta är framsidan så blir det en liten, vad heter det? Grind, va? Ja. Ja, en liten grind där. Och här ska ju då motorn sitta. Vi har en liten batteri, elmotor som får vara där. Man får tuffa omkring sakta. Och så ska vi ha ett räcke med stående ribbor. Och så en bänk på varje sida, så. Mm. Så vi kommer att kunna vara en, i alla fall en utan vidare en... 20 pers här? Ja. Ja, jag tror det. Ja, det tror jag. Ja, men 20. Ja. Det ska gå. När man ska ju åka iväg någon och göra någonting liksom bara iväg. Ja. Nej, vad häftigt. Ja, det kommer bli grymt. Ja. Nej, men vi går in och käkar och så kör vi på sen igen. Nu hör jag, Noah kommer. Ja, kan ni komma in och käka? Det är gott. Jag har någon som kan hämta mat åt den. Det är bra. Pizza! Jag var gött, gubbar. Det är din container. Ha? Skräpcontainer. Ja, den är ute vid vägen. Vad ska ligga här då? Vad sa du? Ja, lägg in dig i soporna i verkstaden. I den stora sopkorgen där i verkstaden. Okej. Okay. Nu är pizzan intagen. Och nu går vi ut. Fortsätter att skruva. Magen är full. Nu blir det en liten burkis, va Freddan? Ja, det får vi unna oss. Ja, jag menar det. Ja. Och så kör vi på igen. Lite musik i bakgrunden. Och så kör vi stenhårt. Ja, vad säger ni? Det känns bra. Ja, väldigt bra faktiskt. Vad är klockan? Är det någon som vet? Vi kan kika. Den är 22.56. 22.56. Och alltså klockan är alltså 11 nu. Och vi har lagt regelverket. Vi har lagt räckestolparna, eller satt dem. Vi har lagt ett golv. Och börjat med räcket. Det känns bra. Ja. Kanske om vi har tur en hel kväll med hela gänget. Annars två kvällar. Sen är vi färdiga med flotten. Fan vad bra jobbat, grabbar. Mm. Ja. Nu tar vi kväll och så syns vi nästa video givetvis. Sen om det blir flottbygge eller vad det blir, det får vi se då. Tack för att ni har tittat. Vi syns nästa video. Ha det gott allihopa. Tja.